Einar har släppt ett nytt album, Första klass. Den första låten med samma namn ligger på första plats i Sverige just nu. Han har gjort det väldigt enkelt för sig, och han har även gjort det väldigt enkelt för mig. För nu ska jag krossa den låten i små bitar. Så tryck på like direkt så kör vi. Tack så jättemycket till 1000 prenumeranter. För att fira detta så ska vi ha guldtema idag, för att representera liksom hur mycket pengar jag tjänar på YouTube nu. Kan vi få att regna pengar varje gång jag klappar, bara för att liksom representera hur rik jag är? Helt fantastiskt. Det är ett mirakel. Din mic ser ut som en tv-kontroll på crack. Det här är, det är inte min, det är en Zoom. Jag har lånat den, men jag skulle lämna tillbaka den egentligen över midsommar. Krångla igång datorn för fan. Ja, alltså jag kanske borde göra det. Det hade varit kul kanske. Okej, första klass av Einar. Jag vet att den släpptes för 3 evigheter sedan ungefär. Men bättre sent än aldrig. Ska vi bara kasta oss in i FL-studio kanske och se hur min remix blev? Ja. Så i det här projektet då så har jag självklart döpt alla grejer efter hur de låter. Så det är därför då Einar, originalet här, är bara massa frågetecken. För att jag vet helt ärligt inte hur man ska beskriva den här låten med bokstäver. Vi tar och lyssnar. Einar, Folax 19. Mycket intressant. Lite vinyl crack här under som jag döpte till sk-sk-sk, såklart, för det är ungefär så det låter. Sen här kommer då basgången, subben och pärden in, vilket då såklart heter brr, mm och ä. Väldigt logiskt om ni frågar mig i alla fall. Jag kommer hålla i dig som jag håller i min slä. Oj, oh, vilken vibe. Kan vi få att det regnar lite mer pengar? Oh, yeah, mm, yeah. Kom igen då, oh. Älskar pengar. Sen kommer då beatet in här framme. Kommer in en pff och en kick och snare. Även en tss här i bakgrunden. Ja, alltså då såklart. Ej att förglömma. Ja, så stavar jag den i alla fall. Einar är ju då extremt nedpitchad, för er som inte märkte det. Ja, men det är gött som fan. Här kommer in en hi-hat då alltså, som går lite upp och ner i pitch här och har sig. Mycket intressant. Fuck yeah. Oj, oj, oj. Nu börjar det mullra här lite. Vad händer, kan man undra. Här kommer vi alltså in med vubb, vubb och vubb, mm. Alltså subben till vubb, vubb då. Vi introducerar även igen. Ja, tillsammans med tss och xx och allt sånt där. Låter som att jag kallar på katter. Kan vi få mer pengar? Yeah, fuck. Vi lyssnar vidare, jag pallar inte med mig själv. Fett. Skönt. Det blir lite av en build-up här, man hör en riser här i bakgrunden. Så lät den inte, det var inte del av videon. Den döpte jag såklart till ja. Och så kommer beatet in här igen då med och en clap då, som man även hörde i build-upen. Även lite gött knep här. Alla element försvinner precis innan det släpper. Och så har vi bara en, så blir det extra kraftfullt. Helt fantastiskt. Kan vi få mer pengar? Kom igen, bara kör, bara regna på mig bara. Jag vill bara ha alla pengar i hela världen. Är det för mycket begärt eller? Ja, och sen blir det vers igen då. Sätt upp på din ringen i hopp. Vi hoppar vad du vill, ey, vad du vill. Det är bara att säga till mig. Väntar in en mil, ey. Så mysigt, man vill gå och lägga sig och sova igen ungefär. Vi återgår alltså till brr och mm, den vanliga subben och basgången. Och det vanliga bitet här innan med lite mer så. Till skillnad från då innan när det var.
Jag känner att den här videon blir lite ostrukturerad, men... Einar fortsätter droppa vis, de här är versen. Kommer in här igen då för att skapa vibe lagom till att Einar drar ett blås. Den här vubb-vubb-grejen är ju såklart en Silent One då, med en LFO på. Smyger upp i ett filter här precis som förra gången, skapar mystik. Och klapsen då, eller ursäkta, jag menar klapp. De är lite ettriga den här gången, det var det jag skulle säga. De är lite så. Man bara, what? Ja, det är ju helt fantastiskt. Nu kommer utrot. Även lite knaster här då. Eller ursäkta, jag menar i bakgrunden då, såklart. I slutet igen. Helt fantastiskt. Vilken banger. Eller är det det? Nu. Nu lyssnar vi. Helt otroligt krispigt. Vill du höra hela den här mixen så finns det länk i beskrivningen. Varför man nu skulle vilja det vet jag inte, men det finns där i alla fall. Tyckte du att det här var en riktigt dålig video, tryck då på like och prenumerera om du är ny. Följ mig på Instagram, gå med i Discord-servern. Det är där allting intressant händer. Tack för att ni tittade och nu kan vi ta bort guldet. Så, nu är jag fattig igen. Ja. Hej då!